världen som också studsar högst och snabbast. Nummer 21, Mattias! Vad säger du? Ja, det är helt otroligt. Det här är jättestort. Ja, man blir väldigt, väldigt lycklig. Det är nära tårar hos dig också? Ja, absolut. Det har varit en saga hela resan. Och så har vi göra Game 7 på Overtime. Det är helt otroligt. Du sa ju någonting som jag som supporter verkligen uppskattade. Det var ju det här att du tyckte nästan den här finalserien har varit lika jobbig som vi som har följt den. Att du liksom sov, eller det var mardrömmar nästan. Ja, jag har haft ont i magen, mått illa nästan. Speciellt inför sista matchen. Men vi fixar det alltså, vi är så starka. Så är det, Mattias Hedenby! Han var med 2010 när HV71 kammade hem guldet förra gången.